Ja, man kan säga dotterbolaget SV går väldigt bra det här första halvåret. Och även moderbolagets vissa delar då går väldigt bra. Så att det är inte mycket som man kan säga inte går bra just nu. Nej, jag har en viss filosofi där och det är egentligen att när SCR startade, och det är ganska länge sedan, det startade 1993 och har funnits i 22 år, så startade vi en bankkris. Och min bakgrund är att jag kommer från bankvärlden. När jag jobbade i bank då så lärde jag mig en sak, att man ska inte låna pengar från banken. Så därför har vi alltid haft en filosofi att ha en väldigt bra soliditet i bolaget. Men som du mycket riktigt påpekar så har vi en stor kassa och det betyder också att när vi gör rörelsevinster i företaget så delar vi nästan ut hela vinsten. Så att man kan säga att utifrån de prognoser och tendenser som finns idag så kommer vi ha en högre aktieutdelning än förra året. Men vi delar ut kanske till och med så högt som 90% av rörelsevinsten efter skatt för att vi har så bra soliditet. Att titta historiskt så är det många uppdrag som vi kan få på grund av att man har tecknat ramavtal. Alltså konkurrenten har tecknat ett ramavtal med kunden. Och de här ramavtalen är ganska, vad ska man säga, att de är likformiga utifrån att man inte kan anpassa sig efter individer. Och det betyder i sin tur att man kanske lägger ett pris på en ekonom och det är inte realistiskt att hitta den ekonomen för det priset då, på grund av att det här är stora avtal. Man kanske ska ha 50 personer på ett ställe. Och det betyder egentligen att man lägger ett ramavtal där man inte kan fullfölja alla delar. Och då är det väldigt ofta som vi har fått in uppdrag på grundval av det. De är inte tillräckligt flexibla, de här ramavtalen. Ja, alltså vi ser ju en fortsatt tillväxt och vi har ju ett mål på 500 miljoner då inom en ganska snar framtid. Och vi håller den farten då för att uppnå detta mål. Det vi håller på mer med, förutom det är ju att kolla kanske på olika sätt att kanske expandera genom att hitta på nya affärsområden eller ja, liknande. Det är någonting vi internt tittar på just nu ganska seriöst. Och det är egentligen hur ska vi expandera? Vi har ett område som vi tycker är intressant, det är IT. Att vi har ju redan där satt igång, men vi kanske ska göra en ännu större satsning. Vi kanske ska gå in på HR-områden. Vi är inte riktigt säkra på det. Vi är rätt duktiga på försäljning tycker vi. Vi kanske ska gå in på det området. Så att det är det vi diskuterar internt. Men definitivt att vi kommer hitta nya affärsområden att expandera. Svarar jag. Man jämför med ett traditionellt bemanningsföretag så har vi en högre rekryteringsandel. Vi ligger kanske på mellan 12-14% i normala fall. Jämför du med andra de här stora så kan de ligga på mellan 5-9%. Och det gör också att man har en högre marginal längst ner. Sen har vi alltid varit väldigt medvetna om att det är viktigt att göra vinst, att vi gör hellre vinst än tillväxt. Trenderna som har varit de sista 3-5 åren, det är väl att de små specialiserade företagen växer. Man har vuxit sedan 2011 så har jag kollat på ett antal olika bolag och man har vuxit cirka 50%. Då, jag säger inga namn på vilka bolag det är, men det kategorisera dem lite som små specialiserade. Tittar man på de stora som börsnoterade så har de i princip haft ett plus minus noll tillväxt under den här perioden. Så det är de små specialiserade som växer. Kunderna blir mer och mer medvetna om vad de köper så jag ser absolut att de närmaste åren kommer fortsätta en tillväxt på de små specialiserade som har know-howen helt enkelt.